God morgon. Välkomna till dagens webbinar. Klockan är 8:01. Så kommer några fler deltagare så släpper vi på dem över tiden. Jag vill välkommen till dagens webbinar som kommer handla om verktyg och metoder för att höja kommuners informations- och cybersäkerhetsförmåga. Det här är det fjärde webbinariet som vi har i en serie som Knowit har tagit fram, som handlar om de utmaningar som kommuner bland annat står inför. Vi kan byta bild. Och varför vi har valt att göra den här webbinarserien, det är ju för att vi på Knowit jobbar med många kommuner och vi ser att många av er kommuner står inför stora utmaningar. Vi kommer inte ha alla svar på de här utmaningarna, men vi har ringat in 5 områden som vi vill belysa lite extra. Där vi ofta ser att det behövs lite extra hjälp. Och vi kan byta bild. Och den här serien består ju av de här 5 fokusområdena. Och idag kommer vi som sagt lyssna på det fjärde i serien. Och i december kommer vi höra det sista webbinariet, kommer komma närmare kring det. Har ni inte anmält er så kommer det finnas möjlighet att göra det under veckan. Och jag kommer som sagt att nu att lämna över till våra kollegor Mats, Per och Anna som kommer hålla i dagens webbinar. Varmt välkomna! Ja, återigen välkomna. Och när vi planerade från vår sida så tog vi fasta på undertiteln som fanns i den här serien. Ni såg den i någon tidigare bild här. I stort sett var det medlen minskar och kraven blir fler. Och då tänkte vi, hur ska vi kunna hjälpa er som jobbar med de här frågorna på det här sättet? Så om vi tar nästa bild så tänkte vi nu bara börja presentera lite kort om oss och ta ett avstamp i staten för kommuners, och vi har ju även regiondeltagare med oss idag, så den cybersäkerhetsförmåga som finns, vilka tillgängliga cybersäkerhetsstöd då som finns, lagar och hot som sätter ramarna kring det här, men punkterna 4 och 5 är huvudpunkten idag, där vi kommer faktiskt berätta om MSB:s metodstöd för systematisk informations- och cybersäkerhet och en rådgivningstjänst för densamma. Så det är liksom agendan som vi har tänkt oss. Så om vi tar lite grann kort om oss då, nästa bild. Så jag heter Mats Kjellqvist och jobbar på den del av Knowit som hanterar cybersäkerhet och juridik. Jag jobbar företrädesvis med säljfrågor, affärsutveckling, men kan ha lite finger i mig i konsultverksamheten också. Jag kommer snart lämna över till min kollega Per som har en väldigt lång erfarenhetslista. Och bland annat som gör för den här syftets skull är att han har varit med och utvecklat MSB:s metodstöd. Och dessutom har suttit med i standardiseringskommissionen för att utveckla ISO 27000-serien som metodstödet mycket bygger på. Så Per har en gedigen erfarenhet i ämnet. Vi har också med oss kollegan Anna som har också fått förtroende från MSB att hjälpa till och stödja att bygga upp en rådgivningstjänst som riktar sig primärt till kommuner, regioner och myndigheter. I ett senare skede så siktar man även på att släppa in näringslivet i den här rådgivningstjänsten. Så det är lite kort om vilka som vi nu kommer möta under den här morgontimmen. Så om vi tar nästa bild. Och det här är den enda marknadsföringsbilden vi ska plåga er med, för vi vill bara berätta lite grann om vilka vi är. Knowit, vi är alltså cybersäkerhets- och juridikdelen inom Knowit. Vi är en numerär på 135 personer som är specialiserade i ämnet. Ni ser en treklöver här med management, teknik och juridik, och det är så vi ser när vi tacklar den här frågan, att det är både en ledningsfråga med processer och styrning från högre nivå
Vi måste kunna förstås den tekniken, vi kan tekniken till och med hur djupt som helst. Vi kan hacka sönder det mesta och så vi kan de delarna som finns. Vi har också ett 25-tal jurister som jobbar med cybersäkerhetsjuridiska frågor. Det är dataskydd, det är säkerhetsskydd, det är NIS 2-direktiv, det är andra lagar och förordningar som styr hela vår arena. Och med den helhetssynen då så försöker vi då se hur kan man lotsa sig framåt. Vi finns lite grann på flera orter i Sverige som ni ser och några i Oslo. Eller Oslo och Arendal i Norge. Så om vi tar nästa bild då. Så vill vi bara sätta scenen lite grann för varför vi nu spelar upp MSB:s metodstöd. Förutom då att vi själva har fått vara delaktiga i utvecklandet, vilket vi är stolta över. Men om vi börjar med den första punkten så säger det, och det vet ni själva. Ni är, står för väldigt mycket samhällsviktiga funktioner. Oavsett om det är infrastruktur, det kan vara el och vatten som finns på agendan. Det kan vara kanske en hamn i kommunen. Det kan finnas fastigheter och naturligtvis ett trafiknät och ett gatukontor. Eller vad man nu kan kalla det för. Vi har hela vård, skola, omsorg och kommunadministration och allting sånt där. Den är starkt digitaliserad och den är också väldigt exponerad med risker. Som vi måste ta hänsyn till. Den här undersökningen som jag refererar till en kollega i branschen, Advenica, som har väldigt intressanta säkerhetslösningar som vi ibland samarbetar med. De har kommit fram till i sin undersökning att 25% av kommuner, alltså cirka 70 av landets kommuner, de saknar helt budget för sin cybersäkerhet. 40% av dem, de är osäkra på kommunens förmåga att klara en cyberattack. Och de som jobbar med cybersäkerhetsfrågor i en kommun, de tycker att ja, men mina kollegor, tjänstemännen, med övriga tjänstemännen på kommunen, det är 2/3, de tycker den här frågan inte riktigt tas på allvar. Detta kontrasteras med att bara en fjärdedel ungefär av kommunerna har ett ledningssystem för informationssäkerhet. Det är liksom grundplåten för att arbeta då systematiskt. Och just den här systematiken, och nu byter jag inte från Advenica till det nationella cybersäkerhetscentret som i sin rapportering säger när de tittar på vilka nu de allvarligaste sårbarheterna och bristerna som finns. Jo, det är att man inte arbetar systematiskt med cybersäkerheten. Och sen då som en slutkläm på det här så säger då kommunerna att ut hela 88% vi efterlyser med ökat statligt stöd för att leva upp till en god cybersäkerhet. Och då, det tog vi fasta på när vi började fundera på det. Vilket stöd då finns? Och här är det faktiskt att regeringen i regeringsuppdrag har givit MSB ett uppdrag. Vi ska stödja kommunerna med det här. För det är ju som så att det är inte som så att staten kan komma in och ge ett programvara och säga här är programvara som ni stoppar in i ett IT-system och därmed har ni en god cybersäkerhet. Staten kan inte heller gå in och ta över er roll och dundra in och bara säga vi tar över och vi gör jobbet åt er. Men staten har ställt medel till förfogande för att ni ska kunna klara av den här resan lättare och sådana saker. Och det är då anslaget till vad vi nu kommer rikta in oss på. Och därmed så lämnar jag över till spakarna till Per som tar vidare och berättar nästa punkt i agendan. Varsågod. Tack Mats. Jag heter Per Oskarsson som sagt var och har en bakgrund inom det här. Bland annat tagit fram en del av metodstödet och MSB och har även en bakgrund som informationssäkerhetsansvarig på Örebro kommun. Så att jag har en viss erfarenhet av att jobba i kommuner och med de utmaningar som finns med de här frågorna i kommuner. Och jag tänkte börja med att innan jag berättar om det här stöden då som finns så tänkte jag egentligen prata om utmaningarna vad de är. Och Mats har nämnt lite grann här att vi är ju under en ökad hotbild och det behöver man inte vara professor i ämnet för att veta, utan det räcker att slå upp en tidning nästan vilken dag som helst. Så det händer väldigt mycket saker tyvärr. Vi har ju sett det här som hände i Kalix kommun till exempel och Coop som fick mycket uppmärksamhet. Men det finns också ett stort mörkertal. Det händer väldigt mycket som man inte ser i media. Dels den här cyberbrottsligheten som växer och antar nya former och det är ju
en omsätter enormt mycket pengar. Det är liksom en bransch, ljusskyddbransch som existerar och som egentligen ute efter pengar och angriper dem som de kan. Och man har sett en del väldigt storskaliga attacker. Det går från mindre attacker på bredden till ganska riktade och planerade attacker. Sen har vi också den här osäkerheten med egentligen säkerhetspolitiska osäkerheten som händer i Ukraina, där vi ser, det har ju funnits länge, men att det finns alltså stater och statsunderstödda aktörer som har väldigt mycket kapacitet och till exempel utför spioneri, kartläggning av infrastruktur, stjäl information och så vidare. Och det är ju väldigt mycket förberedelse inför allvarligare situationer där man kan utnyttja till exempel kartläggning av kritisk infrastruktur. Så att den här hotbilden, det är ju en viktig så att säga, motiv för att jobba med de här frågorna. Men vi har också den här ökade regleringen med nya författningar och rättsliga krav. Och det är ju egentligen då samhällets sätt att från EU då även på nationell nivå och regional nivå att så att säga ta hand om de här utmaningarna. Men för en kommun och annan organisation så är det här också en utmaning att kunna efterleva de här författningarna. Och vi har sett under de senaste bara 3-4 åren här att det har kommit förändrade författningar och nya författningar som handlar om att ställa högre krav. Och många av dem träffar ju också då kommuner. Vi har ju till exempel dataskyddsförordningen som egentligen riktas mot alla organisationer som behandlar personuppgifter. Vi har som kallas för NIS-reglering som är ett EU-direktiv från början men som omsatt i svensk lag där 7 stycken sektorer, bland annat hälso- och sjukvård, leverans av dricksvatten och el är relevanta för kommuner. Och det viktigaste kravet i den här NIS-regleringen det är ju att ha ett systematiskt informationssäkerhetsarbete. Där finns då föreskrifter, den lagstiftning, sen finns det föreskrifter från MSB och sen är det då tillsynsmyndigheterna för respektive sektor som också utfärdar mer detaljerade föreskrifter. Och det här kommer komma en ny version av den här NIS-regleringen som har klubbats in EU men kommer då att bli en svensk lagstiftning inom ett par år. Och då finns det flera sektorer, då, bland annat den som heter public sector. Så att det kommer att vara så att egentligen alla statliga myndigheter, kommuner och regioner kommer att träffas generellt av det. Så att det är egentligen hotbilden och författningen av den ökade regleringen som innebär att vi måste ta de här sakerna på allvar helt enkelt. Men om vi går in då på stödet som finns då, berättat lite grann om då framförallt från MSB här, så kommer vi prata om det här metodstödet för systematiskt informationsarbete och rådgivningstjänsten. MSB har också mera typer av stöd på olika sätt. De har något som kallas för InfoSec-kollen som då har vi kanske känt till, som är då en där man får göra en självskattning, bedömning hur man ligger till. Och sen då redovisa till MSB. Och MSB ger ut en rapport här då som man kan då benchmarka sig mot och se hur man ligger till gentemot andra regioner. De ger också ut många andra vägledningar inom olika delar av det här området. Det finns hur man ska upphandla informationssäkerhet. Det finns mer tekniska säkerhetsåtgärder, informationssystem. Det finns fysisk informationssäkerhet, men det finns också många fler. Och de här vägledarna är ofta då i pdf-format som man kan ladda ner fritt. Så att MSB lägger ner väldigt mycket resurser och har ju regeringsuppdrag att ge det här stödet då till kommuner och regioner. Det finns naturligtvis en massa andra former av stöd. Vi har ju SKR som har ett verktyg som Klassa, som är då ett verktyg för att klassa informationstillgångar. Det finns lite mer stöd också hos SKR. Och sen finns det ett nätverk som kallas för KIS, kommuners informationssäkerhet, som gemensamt finansieras av MSB och SKR, som då
den rollen som så att säga, ansvarar för informationssäkerhetsarbetet, CISO ofta kallas, riktar sig till. Och det kan jag rekommendera att vara med, där man då kan dela erfarenheter och på olika sätt kunna dela material man har gjort och så vidare. Och det finns, man har ett par möten per år och så där, och har en egen projektplats och så vidare. Det finns mycket annat, men det här är de viktigaste som. Och det går in på MSB:s metodstöd för systematiskt informationssäkerhetsarbete, så är det en, det ligger på en sida då som heter, eller förlåt, jag ska först berätta lite motiv till det här då. Vi har ju pratat om systematiskt informationssäkerhetsarbete, som Mats nämnde att det är en stor brist, att en stor avsaknad hos många, och det här metodstödet handlar ju om att skapa ett sånt och stöd där. Och det är ju det att liksom, traditionellt har just de här säkerhetsfrågor varit lite grann att man brandsläckning, man täppar till de sårbarheter man hittar och brister och säkrar upp system och så vidare. Men man har inte haft någon egentlig styrning och systematiskt arbete som man har inom andra områden, som till exempel ekonomi eller kvalitet. Brandskydd har ju också en systematik i hur det ska gå till. Och det är ju egentligen då att man har ett strukturerat arbete som cykliskt över tid fungerar, så att man så att säga anpassar säkerheten till de krav som finns internt och externt och de behov. Och det här är ju viktigt inom många områden, men inte minst inom informationscybersäkerhet, där vi har en väldigt komplex område som är i ständig förändring. Bland annat beror på att vi har den här kapplöpningen som går otroligt snabbt med aktörer som hela tiden kommer på nya sätt att attackera med nya verktyg och nya tekniker, och vi har som ska försvara oss och försöka täppa till hålen och arbeta. Så det här gör att en ständig rörelse, så att man kan liksom inte gaffa ett antal säkerhetsåtgärder som man sen då kommer att fungera, utan de måste hela tiden vara på tårna och uppdatera det här. Det innebär att det här cykliska och systematiska arbetet är väldigt viktigt då för att nå den här säkerheten över tid. Och då går vi in på metodstödet, så kommer jag att ge lite bakgrund och syfte till det här och sen så gå in på delarna, vad det innehåller i stort. Och det här finns på en sajt då som heter informationssäkerhet.se, som MSB har tillsammans med ett antal andra centrala myndigheter som kallas för SAMFI-myndigheterna. Och det har funnits sedan 2010 egentligen, men den här versionen som är nu, den lanserades 2018. Och jag var då med när man tog fram det här 2018 som representant för kommunerna just nu. Jag var mest representanter från statliga myndigheter. Men det här kommer att, eller är det som riktar sig egentligen till alla. Sen är det främst inom offentlig sektor som det används, men det finns en del privata företag som använder det också. Och motivet då, vi pratar om det här systematiskt informationssäkerhetsarbete, varför det är viktigt. Och det finns en standardserie som kallas för 27 000 som är på ungefär samma sätt som 9 000 för kvalitet eller 14 000 för miljö. Så är det ett internationellt ramverk för att bedriva det här på ett systematiskt sätt. Och den här standardserien är väldigt spridd internationellt på Sverige och används av väldigt många. Det finns även med i flera föreskrifter, nämns specifikt och så vidare. Men standarden i sig är ju inte speciellt enkla och begripliga att för var och en att läsa och slå. Det går att tolka på många olika sätt. Det är ingen egentlig metod och det finns inga verktyg kopplade just till standarden. Så att metodstödet handlar om att tillhandahålla ett stöd för att kunna efterleva eller arbeta standarden, kan man säga. Det tar avstamp i den här standardserien då. Framförallt 27001 och 27000. Jag kommer inte prata mer om dem, men hela metodstödet är en slags tillämpning av
av den här standarden. Jag var inne på målgrupp, så är det egentligen alla typer av organisationer som det riktar sig till. Sen är det klart att väldigt små företag kanske inte använder det här i sin helhet i alla fall då, men annars är det i princip. Och rollerna inom organisationen, så är det främst då de som jobbar med det här på sitt bord. Om man har en roll som informationssäkerhetssamordnare, informationssäkerhetschef eller vad det kallas. Jag brukar sammanfatta det som CISO, Chief Information Security Officer. Det innebär att man i det här stödmaterialet inte bara kan ta det i sin befintliga text och så att säga publicera i sin egen organisation på internet, utan det måste ju tas emot av den här CISO:n och bearbetas och anpassas till den egna organisationen. Men det behöver vi delaktiga, men det är det som är den centrala rollen egentligen i organisationen som är mottagen. Om vi gör en liten översikt då på de här, ni ser de här tårtbitarna med ett antal kugghjul och så vidare, så finns det en logik här i att man kan se det då som att den här vinröda delen är först att man börjar med att titta på hur ser min organisation ut, hur ser omvärlden ut, vad har jag för krav på mig, man gör verksamhetsanalyser, omvärldsanalyser och en övergripande riskanalys för att förstå vilka interna och externa krav som finns, vilka förväntningar finns hos mina kunder eller medborgare och så vidare. Och man tittar på vilka säkerhetsåtgärder i stort man behöver ha och jämför det med vilka säkerhetsåtgärder som finns idag med en gapanalys för att förstå vilket behov man har. Sen den gula delen utifrån då vilka förutsättningar man har och vilka risker och gap man har och så vidare, så utformar man sin informationssäkerhetsstruktur. Man tar fram en organisation, ansvar, roller, vilka mål man har, vilka styrdokument, till exempel informationssäkerhetspolicy, underliggande riktlinjer, instruktioner och så vidare. Om man tar fram exempelvis årliga handlingsplaner för att uppnå sina mål årligen och så vidare. Men även strategiska mål bör ligga som vad man vill komma på lite längre sikt. Även modeller för att klassa information och så vidare tas fram under utformar där man skapar ramarna för sin informationssäkerhet. Den under använda är det mer verkstaden där saker och ting ska göras. Olika roller ska efterleva de här styrdokumenten. Man ska agera utifrån handlingsplaner och så vidare. Man ska då genomföra informationsklassningar, genomföra riskanalyser. Man ska utbilda användare. Man ska jobba mer så här, praktiskt utifrån där man har kommit fram i utform. I den sista delen sen då så ska man följa upp arbetet. Och försöka få någon slags mätning som man kan uppfölja, till exempel modell eller annat. Och man ska även då presentera för ledningen i ledningens genomgång. Så att man får den här styrningen uppifrån och informerar om det ser. Så det här är en väldigt grov översikt av hur hela det här metoder ser ut. Jag kommer lite grann till vad de här innehåller rent konkret. Det finns också delar. Den här figuren är egentligen sedan 2018 och det har tillkommit under de här åren lite mer delar som inte är med i bilden. Vi har ledningsstyrning. Finns det stöd? Och det finns det både stöd för faktiskt så att säga vägledning för själva ledningen som man kan delge dem. Varför behöver ledningen känna till det här? Vad är det för nytta med informationssäkerhet och systematiskt arbetssätt? Men även stöd till den som är CIS och hur ska jag agera? Hur ska jag agera mot ledningen? Sen finns det ett par, framförallt i de gula delarna där som
ligger det välja saksåtgärder. Det finns en del för kontinuitetshantering och incidenthantering, riskhantering. Det gäller kontinuitetshantering och incidenthantering, så är det områden där information och cybersäkerhet är en del. Det är ju, tittar man på kontinuitet till exempel, så handlar det om att en verksamhet ska kunna bedrivas även i en händelse av kris eller allvarlig störning. Och då handlar det om att kritiska resurser som personal, lokaler och så vidare fungerar. Men även då informationssystem och IT-infrastruktur ska finnas. Så att en del av det, samma med incidenter, kan ju vara alla andra typer av incidenter. Det är också cyberrelaterat. Sen den här riskhanteringen var någonting som kom senast här. Den kom i september tror jag, som jag ska nämna om till på slutet. För den spänner egentligen över alla fyra delarna. Ja, det kommer på nästa del. Och då har vi, när det gäller riskhantering, man kan säga att hela den här standardserien 27000 och metodstödet, man jobbar med informationssäkerhet, så det här är riskbaserat. Det är ju inte så att MSB eller andra säger att ni ska ha de här säkerhetsåtgärderna och det fungerar som sagt. Utan man måste utgå från vilka risker man har, sen så tillhandahåller man standarden och MSBs vägledningar. Listor, ett antal säkerhetsåtgärder som bör finnas. Men då bör man liksom ta ställning till utifrån sina egna förutsättningar. Och här finns det flera delar. Då, bland annat att man i den här första delen, då vinröda, att man gör övergripande riskanalys och får en riskbild. Under utforma, hur utformar man med riskhantering? Vad ska jag ha för kriterier för bedömning? Vad önskar och när ska jag göra riskanalyser och så vidare. Under använda så är det en mer konkret metodik för att genomföra en riskanalys. Hur man förbereda workshop och hur man identifiera och värdera risker. Och sen är den följer upp och förbättras, så finns det hur man egentligen följer upp risker och ser att de behandlas på rätt sätt och så vidare. Och även rapporterar vissa risker och större kanske allvarligt till ledningen även hur det fungerar i stort. Här finns det ett par verktyg och i nästan alla de här kungulen sen så finns det ju både vägledningar och verktyg. Titta på vad som innehåll då, så är det så att varje del då eller kungul är en textmassa, en vägledning i HTML som man då kan titta på den här sajten på. Det går också att ladda ner dem i PDF. Och sen finns det ganska så enkla verktyg och mallar och så vidare i Excel, PowerPoint i vissa fall. Och där vill ju inte MSB ta fram för avancerade verktyg för att liksom till det med marknaden och så. Men om man ska kunna anpassa dem här, så det är ganska enkelt gjort. Det behöver inte vara någon ninja i Excel för att kunna anpassa dem här och så, utan de är ganska så enkla. Men tanken är att man ska anpassa det till sin egen. De har också refererats till de här standarderna för att de här delarna i metodstödet har sin motsvarighet egentligen i serien, så att det refereras hela tiden. Ibland finns det lite annat stödmaterial som filmer på YouTube till exempel som man anges. Sen finns det en del generella dokument som ligger i början eller vid sidan av själva kugghjulet om man tittar på sajten sen, som det finns en del stödmaterial hur man ska använda metodstödet, FAQ-överskrift, översikt och så. Det finns en kunskapsbank där man kan lägga in exempel, men den är ganska så tunn än så länge. Vi hoppas att det ska komma mer material där. När man tittar på andan är som nämnt att det är ju främst offentlig sektor som använder. Och jag har inte några siffror här nu hur många det är, men det är väldigt många organisationer som använder, och inklusive många kommuner och regioner. Sen hur man kan använda. Man kan ju använda det här så att säga, egentligen tillämpa det ganska så by the book. Ta hela det här paketet och jobba utifrån det sekventiellt så här.
Men man kan också ta de delar som man tycker är mest intressanta och relevanta där man har mest behov av. Och man kan använda det då som mer som ett smörgåsbord. Att nu behöver jag göra en riskanalys, då kan jag titta på den metoden för det. Eller nu ska jag ta fram mina styrdokument här. Vad ska jag tänka på då? Då kan jag titta på de delarna. Men det är uppbyggt så att man ska kunna så att säga, implementera det som ett slags hjul i sin hand. Sen används det här en hel del i utbildningar på olika nivåer. Både på universitet och i andra utbildningsmöjligheter som riktar sig till yrkesverksamma och så. Så att det har fått ett stort genomslag. Så att det är en fördel till exempel om man rekryterar så är det faktiskt många som har erfarenhet av det här innan och även standardserien också. Sen slutligen när man använder det så ska man ju anpassa det här som sagt. Jag har tyvärr sett en del som har tagit det här egentligen och bara liksom lagt in då på sitt intranät i stort sett. Och det är inte tanken utan att det ska vara att det här är ett stöd för att skapa sitt eget ramverk. Det där var egentligen det jag hade att säga. Så att jag lämnar över här då till Anna och sen samlar vi upp lite frågor här på slutet också, såklart. Ja, tack. Jag har då som sagt varit med och utvecklat MSB:s rådgivning för systematiskt informationsarbete. Informationssäkerhetsarbete, kanske ska jag säga. Du kan byta bild, Per. Så, den här rådgivningen då är en ny tjänst som MSB lanserade i september. På uppdrag av regeringen. De fick ett jättestort regeringsuppdrag där då bland annat stöd inom informations- och cybersäkerhetsområdet skulle tas fram. Och målet med den här tjänsten är då att stärka cyber- och informationssäkerheten i samhället. Där rådgivningen då ska stötta och underlätta för både kommuner, regioner och statliga myndigheter i det systematiska informationssäkerhetsarbetet. Och tjänsten ska göra det enklare för er att få råd kring hur man arbetar systematiskt. Och ambitionen är att göra ert arbete enklare. Och tanken är då att den här rådgivningen ska vara ett komplement till de vägledningar och stödmaterial som MSB redan erbjuder. Så att när ni hamnar i en situation där ni har frågor kring allt som rör det systematiska informationssäkerhetsarbetet. Så ska ni kunna kontakta den här rådgivningen för hjälp och förtydligande. Och frågorna kan då röra allt ifrån om en CISO-rollen eller till incidenthantering eller informationsklassning. Och utifrån även det ni då frågar så kan det även leda till att MSB kan stötta er bättre i framtiden med nya vägledningar och material. Vi kan byta bild. Så hur man då kontaktar den här rådgivningen, ja, det gör ni enklast via då informationssäkerhet.se som Per berättade att även metodstödet ligger under. Och man kontaktar dem enklast via att välja kontakt i menyraden och då kommer man till en kontaktsida där det finns lite information och scrollar man längst ner så kommer man då till en länk där man kommer till ett formulär till rådgivningen. Och då kan man välja om man vill bli kontaktad via e-post eller telefonsamtal. Och i framtiden kommer de även erbjuda videosamtal. Och jag skulle väl rekommendera er att ta ett telefon eller videosamtal om ni behöver diskutera eller liksom, diskutera lite längre saker eller få förtydligande. För att kunna ställa liksom följdfrågor. Annars kommer... Det är nog lättast för liksom korrespondensen. Men jag vill också poängtera att det kommer även stå i formuläret när ni, att ni inte får uppge någon känslig information när ni skickar in er fråga. Och därför kan då videosamtal eller telefonsamtal vara bättre om ni behöver diskutera mer ingående. Vi kan byta bild. Så här ser då formuläret ut. Och rådgivningen besvarar som sagt alla frågor som rör det systematiska informationssäkerhetsarbetet.
Och om frågorna då skulle beröra en annan myndighet eller en annan avdelning hos MSB, så försöker de även hänvisa er rätt. Och det kan ju till exempelvis vara då integritetsmyndigheten, om det rör frågor som rör GDPR. Och de som har kontaktat rådgivningen hittills har haft alla möjliga roller i verksamheterna. Så man behöver inte vara en CISO eller informationssäkerhetssamordnare för att få ställa sin fråga, utan alla frågor är välkomna och alla roller. Och som Mats tidigare berättade så behövs cyber- och informationssäkerheten stärkas i landets kommuner, och jag rekommenderar er att ta hjälp av den här nya tjänsten om ni har frågor eller funderingar. Eller om ni inte kommer vidare i ett informationssäkerhetsarbete. Och så att vi kan höja nivån i landet. Jag föreslår även att ni rekommenderar rådgivningen till era grannkommuner, eller om ni har liksom något form av samarbete. För då kan vi tillsammans stärka civilförsvaret. Sen kan jag även rekommendera, det finns ytterligare en bra tjänst som MSB erbjuder på hemsidan. På den här informationssäkerhet.se så finns det även nu en termbank. Så är det så också att ni har problem med hur ni ska formulera er, så finns det jättebra beskrivningar där utav vanliga ord inom informationssäkerhet. Jag tror det var det jag hade att säga. Mm. Om jag hoppar bara in och försöker knyta ihop lite säcken då, så att vi börjar ju då med statusen, och att det här var ju ett område som dels är svårt. Det är väldigt svårt att få medel för det och att prioritera det. Och det efterlyst då det här ett statligt stöd. Och det här är ett väldigt kraftfullt statligt stöd att kunna hjälpa till från statens sida. Och vi från NOIS, vi tycker det är jätteroligt att få ha ett litet finger med i spelet och fått hjälpa till med vår kunskap och att utforma både metodstödet och den här rådgivningstjänsten. Sen så är det ju som så, bara för att påminna, säkerhet, det är ju liksom, ska ju inte vara ett eget liv parallellt, för att ytterst så har ni en verksamhet, den är starkt utsträckning digitaliserat. Vad ni eftersträvar, det har en robusthet i era processer och system, och den här robustheten måste ju då vara säker, och där ska ju det här bakas in parallellt med det här arbetet. Sen är det ju också som så, för det här ska ge effekt och inte bli då när en, till exempel en kommun säger så att ja, vi ska investera medel, både vårt eget arbete och kanske inköpt rådgivning eller vad det nu kan vara för någonting, att det verkligen ska sätta sig i det dagliga arbetet. Så får man ju också tänka på mottagande, det är vi människor, och vi människor, vi är som vi är. Vi har hårt arbetstryck, vi kanske inte har det här som vår fråga, men vi måste ändå ta hänsyn till det. Hur får vi det här att sätta sig i hos människor? Och då ska man tänka sig lite grann, då kommer man in på den här psykologiska aspekten egentligen, hur vi människor fungerar för att få ett effektivt. Och det spelar ingen roll om vi har kvalitetsledning eller vi ska jobba med miljö eller vilken process den är. Den måste sätta sig hos medarbetarna. Och då kan jag bara, för den som har varit med i den här serien och kanske var med i första avsnittet om genomförande kraft, där mina kollegor som jobbar med förändringsledning till exempel belyser då vilka aspekter det är att få in en process i verksamheten. För det är också en utmaning. Det här måste vävas in så att man verkligen får den effekten utav det. Och också som en liten cliffhanger till vad som är den femte avslutande delen i serien, att skapa en effektivitet i digitaliseringen. Och så som kollegan Victoria Marx kommer berätta om, är också att beakta så att man får in helheten, så att inte bara man tar att ja, men jag har adresserat en fråga i sin isolering, för då gör den inte så mycket nytta, utan det hoppas vi att vi tillsammans kan hjälpa till, och ni har säkert på ert bord och lite grann så. Och med de avslutningsorden från mig så lämnar jag över till Lina som faciliterar hela möteserien här, och ser vad det kanske finns frågor, men jag släpper till in Lina här som får ta över.